你好，你歇点哈。ska du göra något då eller vad fan? Jag har liksom... Fuck. Ja, okej. Känns lite stressigt eller? Ja, lite nu så att nu tänds, för nu kan du faktiskt vinna. Du lär dig. Lär mig Var om snabb. den. Ja. Var den bästa. Kom igen nu. Nej, nej. Men du är fortfarande inte bäst Ah. bitch. Get Den där down var to ju earth. fusk. Den var för nära. Var det det? För du hade liksom bollen där redan. Nej. Den var för nära målet. Det var du som inte kan. Jag är fortfarande bäst va? My god. Jag har ingen boost. Nej, kom on, kom inte den. Huvudvägen. Ah! Det används stövel eller vad fan, jag vet inte vad jag ska använda. Dödar du mig? Vad fan kan jag ens använda den här stöveln? Oh shit. Åk in i Nej, du bra! kan inte! Hur åkte den där in? Fan, Jag kollade inte ens. Vad fan låt hände? mig vara! Vad fan, du Jag bara enda jag håller såg att jag kvar mig. sprängde det och så åkte bollen in i mål. What the? Du sprängde inte. Vad fan gjorde jag? Du kickade mig. Jaha, jag såg det. Ja. Sen ska jag backa och behålla dig kvar mig. Nej. Nu kommer du på mål. Nej, nej! Kom igen. Oh my god, jag får mål! Yes! Nej! Ja. Det här! Kolla nu! Jag såg det. Den åkte, du putade ut den, sen så tryckte du in den. Men kolla nu, sen bara... Oh my god. Jag såg det inifrån, jag bara nej. Bitch. No. Nej, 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 nej! Ja, bitch. Du var tvungen att ställa dig där nere och så bara ta den. Vi är tillbaka på första spelet. Första spelomgången. Ja, om jag förlorar så kanske. Okej, kom nu ska du åka. Why not? Oh shit! Vägen. Nej! Vägen. Jaha. Nej, jag har ingen boost. Nej! Vad gör jag? Nej! Fuck. Det här ser ut. Fuck. Oh, jag skulle inte ha skruvat så. Jag skulle inte ha krutt så. Jag bara, kom igen. Kom till du mamma. Åker bara rakt fram. Jag var tvungen att... Nej, inte bra. Oh my god. Ja, bra. Vad händer med dig? Okej, nu förlorar jag. Ja, men det är för att du har fått så bra simla skott där vid målet. Men vad är du? Jag var ju där borta. Alltså jag studsade ju bort. På bollen. Nej. Ja, jag kommer inte få måla. För jag kommer inte ens sikta. För 5 öre. Åh! Oh. Nej. Alltså jag såg bara vänta på den där jävla skitboxen. Jag såg det, jag också. Jag bara... Vad gör du för något? Du vill porta. Du gjorde inte ens något.
Du såg inte ens i närheten, jag stod under. Du kunde ha stått över som Spider-Man och bara droppat ner. Det hade jag tänkt göra. Du bara hade tänkt göra, men du tog sidan. Ja, svänga runt där. Tänk, tänk. Grapple. Det där var så jävla hårt. Mutt! Och line up, line. Grapple. Nej! Nej! Ja. Åh, det där var så himla. Det var snyggt om det hade varit mitt mål, men. Jag bara, kolla hur snyggt det var egentligen. Alltså, jag bara, jag åkte typ en halvtimme där och bara. What the fuck? Det där är spaceat, mannen. Nej. Jag missade helt. Vad ligger? Det är till bara. Åk med mig! Nej! Jag antar att jag tar den här med mig. Yes! Okej, tre mål. Det här går kanske. Alltså, om jag, om du inte får några mål, då kanske jag kan. Inte du heller. Nej, men jag får tre mål. Eller fyra. På två minuter. Ja, om du har två mål på en minut. Ja. Eller får vi gå? Om jag får fem så. Eller ett mål. Nej! Det är inget mål! Hallå, jag tänkte, jag kunde ha fått, du fick nästan ett mål och sen bara, nah, fuck that. Kolla! Jag tänkte att jag skulle ändå bara träffa målet. Men nej. Men han bara finna ut av mig för. Fitta, jag sparar ändå om inte jag vill. Får bli skitbra. Ja, hur taskigt. Yes, reverse. Låt det för mat. Tacos. Taco tota. Taco lördag. Taco. Vadå taco? Första. Det blir jag taco fel av länge. Varför? Det är lika gott fel. Hela då. Vet ni vad du ser det? Ja men det här var ju bra. Men så bara. 8-4 kom igen. Jag kan inte. Jag kan komma in. Vadå du kan? Där är jag. Jag höll på att vinna förra gången jag var också. Alltså du ska se hur inte... Oh my god. Wait. Nej. Bort! Nej, nej. Det... Ja! Snälla! Snälla, kolla, snälla. Nej. Åh, för helvete vad nära. Men du måste lägga upp dig in på din YouTube-kanal och klippa ihop en massa saker. Jag tänker klippa... Fan, jag tänker klippa ihop dem om också, jag vet bara. Fy he... Kolla hur jävla... Åh, oh, jag tänkte bromsa framför den. Du missar med en millimeter. Jag vet. Alltså, titta om du borde här. Det här är väl ändå de bästa som har fått. Diddy har missat upp. The Century, det är liksom bästa gaming. Det var lite så fuck up. Tänk med du, Tore. Du fastnade också. Line up. Åh, oh, nej. Kolla nu, jag gjorde grapple upp in, jag bara line it up. Jag tror du skulle träffa sidan. Jag ska inte hjälpa köpa. My arm is ready to attack! Fucking art! Kan jag våldta mig? Jag tog 150k då. 10-4. Jag går bobblers! Den gav mig bobblers! Nej, den gav mig bobblers. Ow, bitch. Och så bara rakt i två. Ni hela tiden bogus liksom. Så jävla schysst den är. You shall not pass, Connor. Åh! Oh! Nej! Fy fan. Nej! Är du svår eller? Au. No. No! Kom igen, Connor. Gör ett mål.
Oh shit. My hand dead. Ja. Nej. Jaha, jag var på väg. Jag trodde jag var på marken. Ja, det är lite svårt att veta.